Färjestad har femte raka segern i European Trophy och vi påstår att hjälten heter Fredrik Pettersson Wenzel. Vad säger du själv? Ja, jätteskönt att vinna först och främst. Vi krigar verkligen på idag och lyckas vinna till slut. Vi gör inte säsongens bästa match, men vi lyckas vinna och det är minst lika viktigt som att vinna de matcherna vi spelar bra som de matcherna vi spelar dåligt. Du, med lite hjälp av Erik Granqvist så räknar vi ut att det var 7 frilägen och en straff som du räddade. Du måste vara nöjd med din insats. Ja, absolut. Det får jag säga. Det är framförallt väldigt skönt att vinna. Det kändes som mitten på matchen där det skulle bli tufft att vinna den här matchen. När de lyckades hitta många rätt öppna lägen och så. Men som sagt, vi lyckas kriga på. Och i sista perioden tycker jag vi börjar spela bättre igen och lite som vi ska spela. Och vi är 2 snabba i slutet på andra och lyckas tappa igen i sista. Du hade ett ganska nytt försvar framför dig. Hur påverkade det ditt spel? Egentligen inte mitt spel någonting egentligen. Sen, ja, det är väl lite därför det kanske blir lite mer målchanser än vad det brukar vara. Så det är väl det som är skillnaden. Annars vill jag spela likadant som vanligt. Fortsättning nu, ny match imorgon. Orkar du med en till? Ja, absolut. Det är inga problem alls. Men det är Leffe och de andra som bestämmer vem som spelar. Att prata om bragden i Zürich är väl att ta i, men det var en riktig krigarmatch, Leif Karlsson. Ja, alltså vi vinner ju inte den här matchen på att vi spelar bra ishockey eller att vi spelar fin ishockey, utan det blev en krigarmatch och vi hade en underbar målvakt idag i PV som tycker jag är bäst på banan, som också är en väldigt stor del i att vi vinner den här matchen. Men som sagt var, målvakterna tillhör laget och vi hittar en väg att vinna och det är väldigt viktigt. Bra karaktär i laget. Vi mötte ett väldigt bra lag, ska vi tillägga också. Ja, det tycker jag verkligen. Det var inte alls lätt att möta dem, för de kom i bra fart genom mittzon och vi blir lite stillastående. Och som sagt, det är deras första match i European Trophy, de i stort sett ordinarie lag. Så att, det var en tuff uppgift. Vad skulle du säga ger oss segern i den här matchen förutom målvaktsspelet? Ja, det är den här karaktären att killarna jobbar och sliter. Vi ser ju sista minuterna här där vi har också en utvisning när de plockar ut målvakten. Vi har folk som offrar sig helhjärtat och vi använder i stort sett allt folk vi har för att klara av det här, för det var en tuff match. Vi tappade en back, Liffiton, på 14 minuters utvisning, så det blev tungt för de andra. Ja, och sen har vi då Simon som kom in från Karlskrona och inte spelade en match med oss, och Ville Westlund som är en ung kille, och ändå klarar vi av det på 5 backar. Det är en stor eloge till allihopa. Ny match imorgon, hur tänder vi om till den? Nej, men jag tror att det här är såna här matcher där man inte liksom riktigt är med i spelet, det händer ju inte allt för ofta, utan vi kommer få se en helt annan match ifrån oss imorgon där också killarna vill säkert visa sitt spel på ett annat sätt, och vi kommer göra allt för att ta oss an den matchen på ett bra sätt och försöka vinna den också. Ja, i andra periodens absoluta slutsekunder så slog Max Görts till igen. Berätta. Ja, vi började inte så bra hela matchen, men så sista minuten så vi gjorde 1-1 andra grunden. Sen så var det bra jobb av Connelly och Nygård nere i hörnan, så skickade de in framför mål och den studsade fram till mig och då sköt jag för mål, så gick den in. One-timer, typiskt Görts mål eller? Nej, det vet jag inte, men jag står där framme och försöker ta returer och skott som kommer in i mitten, så det var skönt. Du hade ett par andra bra lägen i matchen, men annars så var det en ganska tuff uppgift för er ikväll. Ja, jag hade ett antal lägen. Jag tror jag gjorde mig upp på det sämsta läget jag hade. Så det var skönt för inte. Ja, vi hade rätt tufft. Vi hade 4 frilägen mot oss och Pedro spelade jättebra. Jag hade 2 nya backar också, men jag tyckte de gjorde det bra. Men som sagt, vi vinner ändå om vi hittar en väg att vinna när vi spelar så här. Sen match ikväll. Hur laddar ni om? Ja, nu är det buss hem, hoppas inte så mycket trafik, så vi kommer hem och kan lägga oss. Sen är det bara upp och köra matchförvärmning imorgon, sen match, äta ordentligt. Hallå! Vad ska vi säga? Högtalarna och matchprotokollet säger Gareth Stafford, men vi säger Anton Grundel. Vem gjorde egentligen kvitteringsmålen? Nej, det var jag. Helt solklart jag. Då får vi gratulera då. Ja, tack så mycket. Hur gick det till? Oj, nu måste jag mena så här. Pröcke stussar ut, jag laddar för Kung och Fosterland. Och jag tror jag träffar deras spelare som ligger nere och in mellan benen, men såklart ja. Det var en viktig puck och sen så kom det ett segermål strax efter. Ja, vi hade bra sista minuten där i andra perioden och det bringade oss till segern och krigade sista tredje perioden. Så det var skönt.
Du var en av de backarna som fick jobba riktigt, riktigt mycket extra. Det var slitsamt för er idag. Ja, det var lite korta fart när David fick 10 minuter också för. Men det är som det är, och det som man sa, det är lättare att spela 30 minuter än 10. Det blev lite tuffare också på grund av det, så det känns bra. Tjena, Färgstad. Kastat.